Kom igen! En gång till! Sista nu! Johan, 247,5. Smolov, deadlift. Vecka 2, pass 4. Kom igen! Åh, kom igen! Kom igen nu, där har du... Åh, ja. Det är ju knappt, knappt segt. Åh! Kom igen Johan. Sätt tre. Åh! Bra klart. Johan Liljeblad. Sätt fyra. Kom igen! Kom igen! Lås, ja. Sista nu, kom igen Johan! På med höften. Där. Kom igen nu, järntomten. Kom igen! Åh, drop den! Kom igen! Ja! På höften! Sista nu, kom igen! Ja! Kom igen Johan! Kom igen. Ja, har du. Kom igen. Ja. Kom igen. Kom igen nu! Ah! Lätt! Ah! Ah! Ja! På med höften! Kom igen nu! Ja! Sista nu, kom igen! Åh, vad lätt! Jättelätt! Kom igen! Näst sista, kom igen! Set 9! Let's go! Kom igen! Kom igen! På med höften! Kom igen! Ah, lås du! Lätt! Kom igen! Ah!
Kom igen! Kom igen nu sjukhuset! Sista sättet! Hela vägen! Lås ut! På med höften!